Dagen är nu kommen där jag går från den här originallyktan till det här. Kanske inte den enorma ändringen som många av er där ute förväntar er. Men jag tror att det här kommer göra sig riktigt bra på min E90-atta. Och ja, jag har redan slitit upp en av lyktorna. Det är ju en ganska spännande syn. Nu är ju både xenonet bortplockat och Angel Eyesen och rubbet blinkar sen. Ja, ni ser, det är ju ett tomt hus. Och tanken är att vi ska göra exakt samma sak här. Och sen härifrån kan man ju välja att göra lite allt möjligt. Antingen om man vill lacka alltihopa, som är ganska vanligt då, att man lackar allt krom svart eller liknande. Men ni ska få se vad jag ska göra helt enkelt. Vi ska byta glaset först och främst. Det stora och det tidskrävande i det här är ju alltså att öppna och få bort själva plastglaset. Och ska ni göra det här så är det ju egentligen bara att sätta det till rätta och börja värma och försiktigt bända då. Jag hade ett tillvägagångssätt där jag kapade bort glaset på den här. Men jag tänkte att vi ska försöka att värma och försöka få bort lite av det här permasealen. Alltså den permanenta låsningen av, eller tätningen utav lyktan. Så ja, timelapse hörni, så kör vi på. Och här är det som jag kommer lägga mycket tid på. Just att värma med värmepistolen och sakta gå runt och försöka skrapa bort limmet med en liten skruvmejsel. Men det tar för lång tid så att jag tar fram drämmen och börjar kapa upp det gamla glaset istället. I hörnet utav båda strålkastarna så sitter det som en liten plastdetalj som ni måste ta bort för att kunna till slut släppa på glaset. Så kapa bort den men spar den delen för den kommer återkomma senare i videon. Tänker mig att vi tar och tömmer lite av lyktans innehåll innan vi tar bort resterna av glaset. Kromet är ju så här löjligt känsligt mot fingeravtryck. Så att det är ju klokt att ha handskar på er. Och lägger ett litet snitt i botten här för att kunna börja bända. Och sen fortsätter vi bara det att nu kan vi värma på både insida och på utsida här då. Och fortsätta bända med skruvmejsel. Och här är hela själva huset, ja, egentligen redo för det nya glaset. För jag har gått runt här i själva kanalen och skrapat med en kniv och en plattmejsel. Bara för att få bort allt gammalt lim då, det här permasealen. Så den här lägger vi åt sidan och så tänker jag att vi går över till det gamla glaset och plockar ur den här bottendelen. För den har jag tänkt att lacka. Här har vi då det gamla glaset som jag valde att kapa bort. Och det gäller att kapa väldigt nära till själva huset i sig. För då får ni ut allting i ett stycke och ja, det blir väldigt fint snitt då. Men för att få bort den här delen nu tillsammans med ögonlock och allting så är T10 Torx som vi ska plocka bort. Är det, ska vi säga, 4 skruvar som håller i. 2 stycken tror jag bara håller i själva slingan till de här orangea 3 duttarna, positionsljuset. De här 2
övre håller som sagt i själva slingan då, som ni ser. Smäller värre än vad det är. Den borta. Nu är hela insatsen här. Den är lös och det är inga detaljer i vägen. Så nu ska jag slipa det här och så är tanken att jag ska lacka det satinsvart. Så som vanligt när det kommer till färg så har jag varit förbi Jesper på Prochroma och köpt lite vettig färg. För jag tänker att det här vill man se till att det blir schysst första gången så att jag inte får slita upp och göra det här jobbet igen. För så kul att öppna den där lyktan, det är det definitivt inte. Så ännu en gång, bor ni i Falun så vänder du till Prochroma så fixar de jävligt vettig färg. Förstadierna är väl klara. Jag har slipat hela insatsen här med 800 papper. Så att ganska fint. Och så ska vi försöka få den här färgen att fästa. Och efter jag slipade så hade jag på Purest IPA. Bara för att få bort allt, ja, alla rester och lite fett och sånt där. Men man ska vara lite varsam med IPA för att det torkar ur plast. Men det verkar ju funka bra ändå. Så att nu lägger vi några lager färg. Vi är nu inne i dag 2 och den här insatsen är lackad och klar. Alltså den här finishen vart helt perfekt. Det är liksom inte blankt men det är inte den här extremt matta kulören heller utan nej, det ser original ut vill jag påstå. Så nej, men ännu en gång, tack Jesper, fan vad bra det blev. Nu ska vi dit med det här lilla ögonbrynet igen och sen tänker jag att vi förbereder och skickar i den här i den nya glaset eller nya lyktan då. Och den här klipsas ju bara på plats verkar det som. Det var inte alls skruvad som jag trodde från början. Så, det kommer bli så jäkla fint. Och för er som undrar så har jag köpt de här glasen. Nu ska vi se, var det AliExpress eller eBay? Någon utav dem i alla fall. Och ännu så länge så tycker jag att det ser ut att vara liksom, ja, men toppen kvalitet. Inga konstigheter alls. Det är lite lirkigt att få i den här. Men jag får med att jag börjar med den större änden. Och sen får man liksom bända lite försiktigt. I det bortre hörnet. Det låter illa när man sätter i den här, men nu verkar det som att vi är på plats. Sätter dit de här fyra torx-skruvarna tillsammans med de två också för positionsljuset där uppe. Ser man ögonbrynsljuset. Om vi tittar på den här delen i övre hörnet som jag kapade bort när jag plockade bort gamla glaset. Så ska den liksom låsa fast i ett litet klips här. Och sen ligga och trycka den här delen så att den får lite distans. Då. Så jag tänker att jag ska limma ihop den här. Först och främst sätter jag den i själva glaset. Och sen så limmar jag den med epoxylim här emellan då. Ja, den gör ju så att den här yttre delen inte ligger och vibrerar. Jag tror inte att det är något problem att köra utan den, men ja, bara för säkerhets skull. Nu tycker jag att vi skickar i lamporna i sig. Och alltså, om ni gör som mig nu och behåller det här kromet så var extremt lätt på handen. Och ha handskar när ni jobbar med de här för att repa dem. Själva kromdelen är extremt lätt. Men först har vi ett litet kontaktstycke som går in här i sidan. Så. Och sen har vi den som går in på baksidan. Där.
Och nu ska jag försöka vrida in den här samtidigt som vi sätter dit den. Så att först passa in den där biten, alltså först passa in den yttre biten mot den här plastskenan här. Det är väl den som justerar höjden kanske. Och sen tar vi de här delarna. Där klickar den i och sen botten. Ja. Ska vi ta blinkersen här då? Den sitter ju med tre stycken 25er och ett kontaktstycke här. Så har vi det här höljet och den klipsas in i övre underkant och så sitter den skruvad där med Torx. Där tar den i botten. En liten svart täckkåpa här. Sist har vi den lite rejälare biten här. Då är det ju egentligen de här två, dels en jordpunkt som sitter här uppe. Sen har vi till, ja, är det kurvljuset kanske? Det är lite lirkig. Så, nu ska vi bara leta in den här. Så är det resterande torxskruvar. Vissa av er kanske redan har noterat den här kartongen i bakgrunden och det är faktiskt Purelux LED-konvertering eller LED-lampor, DTS-lampor som sitter original i Bisenon-lamporna här då, som jag ska ta och LED-konvertera. Här vill jag passa på att tacka Jesper på Valo Store som har sett till att de här lamporna har dykt upp och vi ska uppgradera mina halvljus, eller ja, hel och halv Bisenonet i mina strålkastare. Numera så har man ju rätt ljusbild i de nya LED-lamporna. Så att den här gamla DTS-xenonlampan, den ryker. Och istället tar vi och monterar Purelux-lampa. Som det ska vara ett jäkla klipp i, om jag förstod det rätt. Så. Nu har det gått några dagar sedan sist och... här kan ni se mina nya Angel Eyes som ska ta den här lyktan till egentligen nästa nivå. Så att de här rackarna ska göra så att båda ringar lyser lika starkt då. Och de här har jag köpt från, det här kom från eBay. Och jag vill ge en kille vid namn Liam en stor shoutout för all hjälp. Det är faktiskt han som har... se till att jag har klickat hem just de här ringarna. Och ja, men allt ifrån lim, ja, nu har jag fått hjälp av jättemånga. Men framförallt Liam har ju gjort exakt samma sak på sin bil då. Jag länkar hans Instagram här så kan ni gå in och ge en lite kärlek. För att fan vad stor hjälp han har varit, verkligen. Tillsammans med massa andra, så stor shoutout till er alla som har hört av er. Men vi kommer börja med att limma fast de här. Och jag kör en vanlig limpistol och ja, trycker dit de här först och främst. Man var lite snabb på det här. Och det enda som är riktigt viktigt att tänka på det är att få kablaget uppåt då. För det ska vi ta och dölja bakom ögonbrynet. Den yttre här, den är lite knepigare och det ska jag visa er alldeles strax varför. Och jävlar. Lite väl mycket. Jo, det som gör den här lite knepigare är att ögonbrynet ligger ganska tajt emot bara originalringen här uppe då. Så att den kommer ligga och pressa lite bakåt här i överkant, vilket gör att den lätt kan släppa i botten. Separera egentligen från limningen då.
Så jag tror att det sitter fast ändå. Men som sagt, den är lite knepigare. Den här är inga problem och limma dit. Den trycker ni ju bara dikt emot liksom, och det är ingenting som ligger och pressar. Så den här bör vara okej. Men den där lite svårare. Oavsett så sitter de här. Och nu öppnar vi upp här. För nu ska den här kabeln dras bak mot tidigare position där Angel Eyen satt. Alltså var det H8 LED-lampan som satt här bak då. Så att den ska dras dit. Jag tänker även ta ut huset igen, eller ta ut den här delen rättare sagt. Så att jag kan dölja den här kabeln bakom den slingan som går här. Gör ni inte det så är risken, ja, om ni behåller kromet som jag gör, att det speglas och man ser kablarna i speglingen där. Så att bort med fyra Torx, skjut ut den lite och så dra kabeln bakom och så att båda kommer hit bak. Och det är väl här det här lilla trixet kommer som Liam tipsade om. För med de här ringarna så får ni ju ett djävulusiskt kabelkit med relä och säkring och hela köret då, som ni ska skarva in. Men det han tipsade mig om var att ta mina befintliga Angel Eyes, de här eftermarknadsled som jag hade. Klipp av kontaktstycket till den och löd på dem direkt härifrån. Ni vill behålla den här, för det här är ju tydligen någon typ av omvandlare eller någonting som gör. Jag tror inte att det är ett motstånd, utan det är någon form av omvandlare som gör att ja, de ska lysa lika starkt då. Men om ni löder in eller skarvar ihop det här kontaktstycket så kommer man kunna koppla på allting direkt här. Och det är ju verkligen det man vill göra. Lite mer plug and play så att säga. Röd och röd. Svart från Angel Eyesen. Och de blir vita på mitt kontaktstycke. Och nästintill det viktigaste. Plugga in och testa innan ni sätter på glaset. Och gör vi sådär då. Syns det? Flytta den lite. Det är bra. Okej. Hör ni mer då? 3, 2, 1. Nej. Den funkar inte. Varför inte då? All right. Efter lite kortare felsökning så är vi i hamn. Det som hade hänt var att minuskabeln på den här inre hade hoppat ur när jag tryckte i kontaktstycket. Så att ännu en gång, dubbelkolla era strålkastare innan ni sätter ihop glaset. Fan vad bra det här blir hörni. Nu, men vi fortsätter. Ja, nu kommer vi till det mer kritiska A-moment. Och det är ju helt enkelt att nu ska vi limma den här. Jag använder en produkt som heter Limmar plus tätare. Och det här var Liam som tipsade om det. Och även Martin som har en jävligt schysst F11 tipsade om att han använder det här på jobbet. Och att han hade gjort samma sak med sin F11. Så nu fyller jag ganska rikligt här hela vägen. Så ser vi till att det här blir tätt. Ja, nu sitter den där glaset. Den absolut värsta, eller det absolut värsta klipset, det gömmer sig här bakom. Och det var jävligt drygt att få i. Men annars så gick det bra. Det här tar ganska lång tid att härda, eller ja, 24 timmar tror jag det står på förpackningen. Så att nu kommer du få sitta här med ett gäng klämmer som jag lite pö om pö kommer att flytta runt. Och sen, men vad fan hörni, sen är det dags att montera med stötfångare och allt. Start it up! Alltså, det här resultatet, jävlar. Alltså det är så
fruktansvärt bra. Och jag tycker jag gjorde helt rätt val med att behålla kromet inne i själva lyktan och bara köra den här insatsen i svart, för att till den här färgen så tycker jag att det här gör sig, men alltså det är 10 av 10. Vi tar och slår av dem också, ska ni få se. Alltså. Jag är så jävla nöjd med det här alltså. Det enda som jag inte är nöjd med, eller som har kunnat blivit bättre, det är just att limningen här på förarsidan, det syns ju tydligt där uppe. Så antingen skulle man ju kört någon epoxylim eller någonting som kanske var genomskinligt istället. Men i övrigt hörni, wow. Vilken grej. Alltså, pure lux. Nu är det helt omöjligt att bedöma här inne, och hade det inte varit så jävla muggigt väder ute så hade jag kunnat kört ut den här. Men alltså jag kör 6000 Kelvin på lamporna och de matchar så jävla bra med Angel Eyesen. Så att jag skulle säga att de går verkligen hand i hand. Det ska bli så jäkla spännande att plocka ut den här, ja men framförallt när det är lite mörkt, och se hur pass bra de här LED-lamporna är. Jämförelse med original. Så ännu en gång stort tack Valostore. Och faktiskt så kommer vi i samband med den här videosläppet, så kommer vi köra en Instagram-tävling där ni har chansen att vinna ett presentkort. Så jag tycker att ni ska hoppa in på min Instagram, så kommer ni se alla, ja men, regler där. Och ta möjligheten att vinna ett presentkort hos Valostore. Nu hoppas jag att ni har fått lite mer förståelse i hur man gör ett par custom headlights till sin E90. Det är inte så knepigt, men det är jävligt tidskrävande. Om jag mot förmodan skulle behöva öppna lyktan igen, så ska det väl vara lättare. I och med att den här limningen bör kanske vara lättare att öppna. Vi får se. Oavsett så kommer jag länka alla produkter som jag använt mig av här nere i beskrivningen. Och så får ni likt mig en någorlunda vägledning i vad man ska använda sig av. Sen tänkte jag också nämna, nu kommer ju årets första bilevent igång, eller ja, Custom Motor Show Elmia nere i Jönköping, och jag kommer vara där, lite osäker på om jag kommer ta bilen, för jag har lite pyssel kvar att göra, och ja, det är som vanligt med påsken, man har ingen aning om hur det ser ut. Oavsett så kommer jag springa runt där med Tripack-grabbarna och Albin och hela det gänget, så under fredag till lördag är det väl planerat att jag blir där. Så kolla ni på mina videos, så kom fram för 17 och tugga lite. Det hade varit skitkul att träffa er som kikar på mina videos. Annars, som vanligt, så tycker jag att vi ses i nästa video. Tack för att ni kikade!